Den 1 september 1803 drabbades den dåvarande kyrkan i Jämshög av en omfattande brand som också ödelade klockstapen, prästgården och sju bondgårdar. Eftersom kyrkans murar stod kvar beslutade man sig för att bygga upp kyrkan igen på samma plats. Arkitekten vid Överintendentsämbetet och senare kungliga hovarkitekten Olof Tempelman fick uppdraget att rita kyrkan och sommaren året efter branden började man bygget av den nuvarande kyrkan. Tempelman hade ritat in en förlängning av kyrkan åt väster med torn. Denna tillbyggnad skedde dock först i början av 1830-talet, då även ett gudmorshus vid norra sidan tillkom. Detta var ett väntrum för kvinnor vid kyrktagning och barndop, och är mycket ovanligt. Detta är kanske den femte kyrkan på platsen för enligt traditionen ska den första kyrkan varit i trä och byggde redan i början av 1100-talet. Denna ersattes av en tegelkyrka i början av 1200-talet. Korgaven och norra sidan av denna kyrka ingår i den nuvarande. I fasaden kan vi se resterna efter en tidigare medeltida port. Under nordiska sjuårskriget 1563 70 förstördes kyrkan, men återuppfördes. I slutet av 1730-talet förvandlades den gamla kyrkan till en barockbyggnad med svängda gavlar efter ritningar av kyrkoherden Peter Estenberg. På korets östvägg ser vi en dekorativ utsmyckning i form av marmorerade, målade och förgyllda väggfält på varje sida om altaruppställningen. Dekorationen som ursprungligen utfördes av Carl Strömberg restaurerades i mitten av 1960-talet. Även alta tavlan är skapad av Carl Strömberg, och visar en framställning av Kristi förklaring. Omfattningen i trä ritades 1834 av Johan Adolf Haverman som även samma år ritade predikstolen. Han var en flitig kyrkoarkitekt och står bakom om och nybyggnad av mer än 100 kyrkor över hela landet. Färgsättningen på predikstolen har samma svarta marmorering som altaromfattningen helt enkelt för att predikstolen ursprungligen var en så kallad altarpredikstol. Speglarna har målade symboler för lag och evangelium, tron och hoppet, dopet och nattvarden. Orgeln med 25 stämmor är byggd 1966 av Mortensons i Lund. Fasaden är dock från 1865 års orgel. Ett krucifix är från sent 1400-tal eller tidigt 1500-tal. Två figurer föreställande Moses och Johannes Döparen fanns tidigare i en altargrupp från 1600-talet och är nu placerade över ingången till gudmorshuset. En kyrkklocka som gjöts om efter branden i början av 1800-talet är nu placerad i vapenhuset. Den uppges ursprungligen varit gjuten i Åhus redan år 1100.